Hej allesammans, det är Olle Lito tillbaka här med en ny video. Och innan vi går in i den här videon så vill jag bara säga att jag har tänkt mycket och det lutar åt att jag kommer fortsätta på engelska. Och det är för att jag vill göra en stor engelsk kanal och jag vill bli väldigt stor på YouTube helt enkelt. Och svenska kan man göra det med, absolut. Men jag tror att engelska för mig, nu när jag streamar på engelska också och gjort det ganska länge, så tror jag att det är det bästa. Ni får gärna skriva det ner om ni verkligen inte vill det. Jag vet att ni gjorde det i förra videon, så uppskattar det som fan. Och sorry för att jag inte laddat upp, jag har varit iväg både i London och i Stockholm. Men nu kommer det mer videos. Vi ska alltså se vad man kan få från 1000 kronor när man lägger in det på FIFA-poäng. Ni vet att jag har lagt in väldigt mycket points i början, så jag har väldigt mycket coins i bakgrunden. Om vi faktiskt går in och kollar här i bakgrunden, så ser ni att vi har 75 000 points och 9,2 miljoner. Så vi har öppnat väldigt mycket på points. Men vi kommer gå ner från 75 000 till, vad blir det, 63 000 FIFA-poäng idag. Så ska vi se vad vi kan packa från, ja, 1000 spänn helt enkelt, när man lägger in det på FIFA 23. Okej, den här gubben ser ut som att han har blivit nedslagen eller något. Det är väldigt oklart varför. Men ja. Det har inte börjat jättebra, men det är så det. Lyft, lyft, lyft. Okej, lamporna lyfter. Lamporna lyfter. Ja, och det blir den tråkigaste spanjoren på era spel som man kan packa. Fabian från Pilt. Nej, nu är det riktigt torrt alltså. Jag vet inte vad det är som händer. Vi får inga borders eller inga walkouts. Alltså. Vi får gosens. Nej, får du är typ vår mest packade spelare. Ja. Amoy. I form. Det blir alltså Traoré. Ändå 10k. Bästa vi packat hittills. Fin kille. Men det kommer bli diskardat tyvärr för att han går inte för någonting ändå. Men det är ändå okej. Okay. I form tar vi. I form igen. Mitrovic. Ja. Jag vet ju att Stefan från GBG e-sport, han hade gillat mig i alla fall om jag hade packat ner. Det är hans favoritspelare. Så det är ändå en W och kulan där också. Mitrovic går inte för någonting, så det är discard och discard. Tyvärr, det är inte så många spelare som går för någonting nu, så att det blir mycket discard som man inte får typ en bra board eller en bra walkout. Men ja, vi fortsätter. Vi är nästan 4000 poäng ner från där vi startade. Och vi har väl inte packat någonting jättebra än, om vi ska vara helt ärliga. Coquelin får vi det här packet. Så vi hoppas på att packlacken kan vända och att vi får någonting bra helt enkelt. Vi får med igen. Jag kollade bort fort. Traoré. Okej, Traoré igen. Vamos. Det är bra. Inom loppet av typ, ja, är det 2000 FIFA på en något, så har vi ändå fått 3 folk. Så att det tar vi. Det ska vi igen, men 10k. De 10k tar man alltid. Så att det är ändå dubbel. Okej, det här är typ bland vår bästa highlight, om jag ska vara helt ärlig. Alla ska kolla. Det har varit väldigt tyst, men det är för att vi inte fått någonting. Och nu får vi äntligen en banne som är, ja, typ en 6,3 kanske. Och så Nielsen, men det är mycket discard, alltså det är mycket discard. Vi är nästan halvvägs. Eftersom att vi började på 75 så är ju halvvägs alltså 69. Så att vi har två packs till sen vi kommer till halvvägs. Det är återigen ingen walkout. Alltså man måste ju kolla på den här lamporna nere på sina, om de lyfter sig. För att det är då man antingen fått en border eller en walkout, om ni inte skulle se det. Och kör vi då det packet innan vi kommer till halvvägs. Så nu har vi alltså öppnat för halvvägs. Vi har inte fått någonting jättebra. Vi har ändå fått 3 informs, vilket inte är så dåligt på 6000 FIFA-poäng om vi ska vara helt ärliga. Men vi har inte fått någonting som är verkligen värt mycket value. Så att det här bevisar ju bara att det kanske inte är värt att lägga in mycket points. Gör inte det. Lägg inte in lika mycket points som jag gör, för att det är inte värt det. Det är inte värt det. Nu har vi alltså kommit halvvägs. Ska vi se vad vi kan få på andra delen av de här 6000 FIFA-poäng. Nu får vi board. England, left wing, Grealish. Vet att det går att få bättre, men det är typ bland det bättre vi packat, vilket bara bevisar att det inte är någonting jättespeciellt vi har packat än. Om vi kollar på, jag brukar alltid kolla på utrustning för att jag vill kunna sälja dem ganska fort. Vi hade 2-4 där, så jag kommer lägga upp honom på typ 2-8 eller något. Då får man honom sålt. Jag rekommenderar för alla er som är mer noggranna med sina coins att kolla in på Footbin bara. Det är det absolut snabbaste och bästa sättet faktiskt. Så det är en board. Okej, vi får vår första walkout. Det är alltså Andy Robertson som jag packat en hel del gånger. Jag vet inte varför han inte kommer ut som walkout. För att man brukar se att kameran går till vänster ibland. Och nu så gjorde han inte det helt enkelt. Så att jag har ingen aning varför. Men vi får i alla fall Andy Robertson. Kommer ju såklart lägga han till transferlistan. Och det där var faktiskt vår första walkout som vi packade för den här videon. Inform. Vår fjärde inform faktiskt. Vilket är ganska bra. Vi får Eriksen.
blir en walkout. Ska vi kika footbin då, för att det här gör jag alltid med de spelarna jag tror jag kan gå upp lite med. Jag tror inte Eriksen, det är inte ingen riktig så här FIFA-metaspelare helt enkelt. Men vi kollar. Han går för 15 000 coins. Vilket inom 12k point att vi fått 4 stycken inform så är faktiskt ganska bra. Även om ni kanske tänker att ah okej, okay, det är absolut ingenting sjukt när man lägger så mycket pengar som man gör. Nej, men packlacken man får är inte så bra packweighten. Så att för mig så är det faktiskt ganska bra att ha fått det här på nu. Nu är vi 3000 FIFA points ifrån videon. Att fått 4 stycken inform på loppet genom 9000 FIFA poäng och Robertson är faktiskt ganska bra. Och nu då Suarez som är 84. Han säljer tyvärr inte för att hans price range är för dålig. Så de måste fixa det. Sen så kommer jag faktiskt kunna sälja honom. Okej. Okay. Jag är inte riktigt med. Men då får vi Timo Werner. Som kanske är våran... Om vi kollar guldspelare så är han den som är mest värd, näst mest värd hittills då efter Robertson. Han är väl alltså värd 6700 coins. Det är väl samma med den i Ibanez-killen. För att han är... Jag tror att han är bra för SBCs. Eller bara att han är allmänt bra på spelet som vi fick honom. Så att Timo, Ibanez och Robertson är väl de guldkorten. Och så 4 informs. Vilket är ganska decent faktiskt. Board. Spanien, högerback. Okej. Okay. Vad går han här för? Jag har ingen aning. Vad skiljer han vad ska gå för? Det är med då. Okej, okay, han går för någonting. Vi lägger han för 1000 coins. Istället får discardan för 700. Det är de här små coins som vet som gör skillnad. Kanske inte för mig, men för er som kollar så kommer de coins göra skillnad i alla fall, det lovar jag. Okej, okay, en till inform. Till Mother Weekend. Det är återigen Traoré. Är det tredje gången? Vi packar nu. Inom loppet av typ 12 000 FIFA-poäng. Ja, ja, jag är ledsen brush, men du kommer inte få vara i mitt lag fortfarande. Han är, det märks som att Traoré är ganska sugen på att vara i mitt lag. Jag har ingen aning varför. Så bra är han inte. Men vi kommer i alla fall ha med de här sista packen så ni ska få se. Det är en border där, ni ser att lamporna skiner upp. Spanien striker, De Thomas. Ja, det är en av de typ tråkigaste boards som man kan få för att han är absolut inte värd någonting. Och Spanien har inga bra boards faktiskt om vi ska vara helt ärliga. Det enda typ som är bra är typ Marcos Llorente som verkligen är mycket coins. Så vi har alltså 4 packs kvar. Har ändå fått helt okej om jag ska vara ärlig hittills. Det är en board igen. Brasilien, Firmino. Jag tror inte Firmino går för så mycket tyvärr. Om vi ska vara helt ärliga. 2-2. Kollar vi bud. 1-6 var det bud på. Då lägger vi upp han för kanske 1-8. Då får vi sålt honom. Vi skadar vi resten. Så gör ni som med att ni bara diskardar. Jag sparar alltid kontrakten för det är kanske bra att ha. Och sen för att det ska bli mer satisfying du vet när man diskardar alla kontrakt. För om man öppnar så mycket pack som jag gör så får man ut väldigt, väldigt mycket coins i vanliga fall efter det. Så att jag brukar alltid spara... kontrakten. Jag så och sparar jag de här position modifiers som jag sa för de är typ 1000 coins eller till och med mer. Så 2 stycken packs kvar. Sen har ni sett hur mycket man får på ungefär 1000 kronor och ja, såklart ni kan ha annorlunda pack like jämfört med mig. Han här går faktiskt för mycket. Han här får ni inte sälja. För jag vet att han här går för lite. 1-6 bud. Lägger han för 1-9. Ni kanske har ännu bättre packlack än vad jag har. Ni kanske packar någon helt sjukt bra. Det är liksom, det blir ju random där och det är därför jag vill inte... För den här videon så vill jag inte liksom uppmana er till att köpa så här mycket FIFA-poäng som jag gör. För att jag är proffs, jag måste göra det här och jag får det sponsrat. Så att det är inte värt det. Det var alltså det sista jag får. Vad fick vi? 5 stycken informs. Robertson. Robertson och Werner och Ibanez. Det var typ det vi fick. Så jag skulle gissa på att vi fick nog i alla fall runt en 100k. Vilket är ändå helt okej. Om man får någonting jättebra kan man få mycket mer än det. Eller så får man ingenting helt enkelt. Det är ju... Som sagt, slumpen som avgör. Men jag vill bara tacka till just dig som har kollat på den här videon. Subscribe om du inte gjort det. Smasha fel like på videon om du tycker om den. Så hörs vi i nästa video, kompis. Ska vi göra en serie kanske på min kanal vad man får. För att vi har ganska mycket FIFA points kvar. Så kan jag fortsätta göra några videos på det. Så får ni se vad man får helt enkelt. Ha det bäst. Ta hand om er.